Det är dags att lyfta blicken och kika in på det nästa året. Det kommer att bli en del smällkarameller i det här avsnittet. Jag har med mig Christoffer analytiker hos Aktiespararna. Han bjuder på några riktigt spännande case som han tror på inför 2021. Nu vill vi veta vilka de är, så vi tar och kör igång. Välkomna! Nytt avsnitt. Det blir lite smällkarameller inför 2021. Hur är läget, Kristoffer? Det är väldigt bra, Alex. Kul att ja. se dig igen. Det är detsamma. Kul att få se dig fysiskt. Ja, vi, sist vi poddade så var det nog distans. Det var Exakt. Det var någon gång under våren. där. Säkert. Du satt i din stuga. Ja. Du överlevde den här. Jag överlevde Det ja. det gjorde du också, uppenbarligen. Än så länge. Ja. Men det är inte över än. Det får man ju komma ihåg. Så att det är fortsatt mycket tvätta händer. Men Det var väl dina vikinggener som gjorde att du klarade dig. Det bra. ligger nog någonting ja. i Eller <laughs> så tog du det här ryska vaccinet. Eller? Eh, nej, det har jag Jag inte gjort. Nej, nej, jag tror inte. att jag är, det skulle inte bita på mig. Nej, jag Men du, eh, börsåret 2020. Mm. Hur kommer du minnas det? Eh, ja, var ska man ens börja? Det känns ju som att man kan ju börja där det började i ja. eh, januari. Det var ju som vi har pratat om eh, under våren, det var ju klang och jubel. Vi började ju året väldigt starkt eh, optimismen från 2019 eh, tog vi med oss och det kändes som att eh, 2020 skulle bli en ganska lugn resa. Eh, och det dröjde väl till mitten på februari eh, innan det började smälla på allvar och därifrån så, eh, ja det är ju jag tror att få hade kunnat se det, det händelseförloppet som vi har sett från februari. till nu. Då. Ja. Eh, rakt ner, rakt upp. Eh, extrem rädsla, extrem girighet i ett och samma år. Det kan man sammanfatta det, som. Ja. Och det känns ju som att det är just nu girigheten som råder. Ja. November månad jättestarkt, vi går in i december ganska optimistiska. Eh, och, och det känns väl som att den kommer hänga kvar fram till nyår och säkert en liten bit in i 2021. Mm. Är den befogad? Optimismen? Ja. Eh, jo men det tycker jag för att det är alltid lite svårt just i det här läget vi befinner oss nu. För att, eh, som du vet med de stora vaccinframstegen, marknaden är framåtblickande, ligger kanske 6-9 månader framåt. Eh, så, så någonstans i kanske augusti ligger man just nu eh, i, i marknadens ögon. Och Även om de här coronaflorerna har väldigt svåra kvartal framför sig. Eh, Scandic, har vi ju sett vad som hänt med Norwegian, eh, flygbolagen i överlag. Eh, så är det ändå någonstans där perspektivet ligger och då förhoppningsvis så får vi det här uppdämda behovet då, som vi har pratat om. Ja. Eh, men i tjänstesektorn är det lite speciellt för att man, som vi pratade om förra gången, tror jag, att man kan ju inte producera tjänster till lager. Eh, så du frågar om det verkligen blir ett riktigt uppdämt behov då, i restaurangnäringen, i hotellnäringen och så? Den alltså, kanske man... Den, den, det kommer ta tid innan vi återgår till ett form av normalläge. Mm. Ur, ur ja. Sen är det säkert så att ja, men om folk då vanligtvis reser ett gång per år så kommer de vilja ta ur den under 2021. Okay. Så det blir nog ganska många som kanske sparade in sin resa 2020 och har finansiellt råd att resa. Men vi får väl se vad förutsättningarna är. Det är fortfarande ganska oklart. Ja, och sen så är det kanske lite psykologiskt där, ja. än så länge. Det har ju... Alltså sån här kris tror jag ändå- när man har tvingats sitta hemma i många fall- jobbat hemifrån- den här distanseringen... Det, det kommer nog ta tid innan vi kanske återgår till det mer normala, det vi är vana vid. Men, men som du säger, så, ja, vi får väl se. Den här resan har brunnit in i år. I alla fall. Men, men det är ju i alla fall. Turism och kanske i viss mån då fastighetsbolag det är, de, de, det är inte de populäraste aktierna just nu. Det är väldigt mycket, mycket fokus småbolag. Småbolag ja. är superhett. Småbolagsfonderna går jättebra. och det är många microcaps som får lite medvind just nu, har kanske en digital affärsmodell Ganska lätt kunnat ställa om. eller kanske då tagit emot visst statligt stöd och mm. kunnat fortsätta. sin verksamhet. Ah. Va, va, vad tänker du liksom när du ser på småbolagssidan? Yeah. Det, det, det kan ju vara en del ganska stretchade värderingar Och en del där tillväxten är faktiskt ganska hög, så att det kanske kan motivera det. Men det är ändå lite snårigt att navigera. Absolut. Och precis som du säger så är det ju väldigt hett där ute. Historiskt har man pratat om småbolagsrabatt. Nu känns det som att det är småbolagspremie. Det är precis som i investmentbolagen så har det varit rabatt historiskt och nu är det premie i många fall. Ja, det så. så Det känns som att det är en pendel som har, som har svängt. Och Många av de här digitala vinnarna de attraherar väldigt mycket kapital som du vet. Många har börjat som småbolag men har blivit storbolag nu som Sinch och Embrace och andra. Men det är frågan om hur uthålligt är det här? Och vinsttillväxt, det är ju där till syvende och sist det avgörs. Ja. Och småbolagen historiskt har ju haft en mycket högre vinsttillväxt. Så då kan man ju argumentera för att okay, det kanske var hela sektorn kanske var felvärderad under väldigt lång tid och nu har uppvärderingen kommit med som de förtjänar. Då. Mm. Men det finns ju andra aspekter i småbolag också. Likviditeten är ju i regel sämre. Ja. Man är mer beroende av enskilda personer i bolaget och den typen av aspekter. Och ofta kanske man har större kundberoende också. Att en kund står för större delen av intäktsbasen. Så man har inte samma motståndskraft riktigt som de här riktigt stora bol bolagen. Nej. Så det ska man ha i bakhuvudet också. Men, och jag tänker att Det kan ju vara schysst att bara skicka med till lyssnare. Det, kan, det är ganska många som har kommit in på aktiemarknaden 2020 eh, som, som man ser det här som ett bra tillfälle att börja spara. eller åtminstone öka upp sina i aktier. Eh, Och åtminstone i Det har ju varit väldigt gynnsamt, om man åtminstone har gjort det från april och framåt. Ah. Eh, man har fått väldigt bra medvind. En del aktier som har mer dubblat sig. Och lite till. Mm. och Det får man ju vara väldigt tacksam över, men man får också kanske vara lite ödmjuk. över att eh, den Procentuella utvecklingen kanske inte kan fortsätta, åtminstone inte varje år. Nej, då, då går det väldigt fort att bli både miljonär och kanske miljardär ja. beroende på vilket startkapital man har. Men, men som du säger, så, så, det har ju varit en otrolig medvind och nu när man har haft en så stark trend i ryggen så är det ju lätt att känna sig som, som en cowboy. att man, ja. man, man kan det här och då kanske man tar lite för aggressiva positioner i lite för få bolag. Så man sitter med en, en ganska enkelbent portfölj. Man kanske har ett, två, tre innehav bara istället för kanske mer normala 10-20. Och Det funkar ju när vinden är med en, men förr eller senare så kommer ju ett omslag också. Ja. Men hur gör du då för att inte känna dig som cowboy? Eller känner äh... du dig som en cowboy och att du vet det här? <laughs> det är lite lite kuggfråga där. Ja. Nej, men det är klart att man, man är väldigt glad och man blir väldigt upprymd när många av ens investeringsteser både fungerar och spelar ut. Kanske bättre än vad man har trott. Men jag försöker det hela tiden behålla fötterna på jorden och hela tiden se efter nya möjligheter. Så att säga. Och där är det stretchat. Nu har jag lite mer kortsiktigt fokus i och med att jag kör den här kortsiktiga portföljen. och annat. Men, men jag försöker. För det är alltid så du vet, när man känner att ah, men nu är det dags att ta hem vinsten. Då ska man låta pjäserna löpa lite till. Ja, det är ett bra tips. För, för Värdeinvesterare gör ju traditionellt det misstaget och det har jag gjort historiskt också. Att man köper någonting som är undervärderat. Så väntar man tills det är fullvärderat. Men man missar resan från fullvärderat till övervärderat. Mm. Eh, och Ofta är det så att om du hittar ett bra case eh, som, som du räknar fram till att det är undervärderat, då vill du gärna vara med på hela resan. Du vill inte ge bort den här sista, sista resan också. Nej, men för, alltså, min erfarenhet är att det är till och med den sista resan. Alltså, I den perfekta världen, den bästa investeringen är ju någonting som är när du köper till ett pris under värdet, på bolaget och sen så värderas det där upp. Så att Priset börjar liksom hitta sig en rimlig nivå. Men det är ju när den där multipelexpansionen sker det är ju där ofta den största kurspotentialen ligger. Ah. När marknaden ibland då, eh, liksom tar ut lite för mycket i förskott eller bara blir alldeles för girig mm. och trycker upp priset. Exakt. Så Det är nästan så att om man nu då ska vara långsiktig småbolagsinvesterare att man också ska nästan räkna med eller försöka hitta den där mm. För Det är där mycket kurspotential ligger. Exakt. Precis som du säger. Alltså, det gäller att identifiera lägen där aktier handlas under sin potential ja. och sen så vill man vara med på det tills det handlas över potentialen eller där den ljusa framtiden är intecknad till fullo. Och som du säger, så hittar man ett bolag som... Just småbolagen är lite speciella, för att småbolag med motvind de tenderar att ratas av marknaden. Man fokuserar på vinnarna här och nu. Och Kan man köpa ett sådant bolag som är ganska rabatterat så kan man komma in till en väldigt bra nivå. Och Om man får rätt i sin investeringstes med både vinsttillväxt och intäktstillväxt så kan man få en extremt bra yield on cost. Alltså du kan få bra utdelning i förhållande till ditt anskaffningsvärde. Så då kan du sitta och njuta av den resan, klippa kupong och kanske få tillbaka 10-15 procent årligen bara av anskaffningsvärdet. Ja. Men det kräver ju tålamod och att man har vad ska jag säga, fokus på det som är värdedrivande över tid. Sen kanske det kan vara med, bra att skicka med att man kanske inte ska stretcha det för mycket heller. Nej, såklart. Eh, någon gång får man vara nöjd med vilken vinst man har fått. Givet att man kan hittat ett bättre case. Det är väl det man alltid behöver ah. benchmarka det mot. Eh, inte nödvändigtvis sälja av bara för att det aktien du har är fullvärderad eller övervärderad. Utan har du någonting bättre mm. att byta ut dina ser se som spelare i portföljen. Exakt, Man får gunga med i marknadens ja. vågor. Helt enkelt. Och det jag tycker är lite intressant just nu är att, alltså just förvärvsintensiva bolag. för Förvärvsbolagen har ju fått en otrolig uppvärdering på senare år. För inte minst under 2020. Sinch, Embracer, som vi pratade lite om. och nu, nu tycker jag att marknaden ser ju förvärv lite som gratispengar på något sätt. att när börja prata om förvärv. Ja. då... Pff. Då exploderar det verkligen. Eh, och, och det där kanske är lite... Eh, vad ska vi säga? Det känns lite läskigt när eh, man tänker att ja, med säljarna av de här bolagen, för det finns ju alltid en säljare också, att eh, skulle de ge bort väldigt mycket av eh, potentialen bara? Mm. Eh, eller i någon form av finansiell ingenjörskonst här? Att man, man förvärvar eh, bolag med lägre multiplar än en själv? Men Det innebär inte att det är, är jättelåga multiplar på det man förvärvar heller. Mm. Så det blir lite det här it-hysterin IT som vi pratade om. Eh, Förut, du vet att om man kör relativ värdering bara, eh, om man tittar på price sales eller vad det nu kan vara. Eh, att om, om du plockar förvärv från en övervärderad bucket så, och du själv är mer övervärderad, då, ja, det kan funka ett tag. Ja, just det, men, men båda två är ju övervärderade. Så ja, det kommer någonting i absoluta upp, tal. Precis. Absoluta. Men som vi pratade om tidigare, så, ja, det är svårt det här med värdering just i det här ränteläget som vi har. Och nu när vi har lite mer vägledning kring att ränteläget kommer vara här, om inte lägre de kommande åren, då, är det, då vill man ju hitta tillväxt och de här långsiktiga tillväxtresorna. Den här durationen i tillväxten blir ju otroligt värdefull ja. när du ska diskontera allt det här. Så det är väl det marknaden har sett och värderat upp. Men för oss som har varit med ett tag så det är det klart att det tar lite tid innan man vänjer sig vid att P ja det har vi ersatts av kanske Price Sales 20 istället. Ja. <laughs> ja. Det är stor skillnad. Men man, åh, det är verkligen stor skillnad. Och, och Det finns en befogad eh, liksom kritik att lyfta där. Att Man kanske ska vara lite försiktig med de värderingarna. Men samtidigt, också är det, den, det är den tidsåldern vi lever i och, och som vi behöver förhålla oss till. Ja. Så eh, Okej, okay, PS20 är ju ganska mm. stretchat. Men om tidigare PS2 nu är PS10, mm. det, det kanske är det som tillväxt är väldigt billigt just nu med, ja. med gratis pengar. Så enkelt är det. Ehm. Och det kommer det vara i alla fall ett gäng år. Mm. Och någonstans får man ju hellre betala, hellre betala lite för mycket en, en hög värdering idag om du får mycket tillväxt mm. än att köpa någonting för PE 10 om du bara får tillväxt på 10 ja. Alltså PE 20 med 20 tillväxt ger ju mer. Absolut. Matematiskt. Så enkelt. Så att, det är. Det behöver inte vara dåligt med hög värdering om det nu finns något underliggande fundamentalt som backar upp det. Och Sen så tycker jag man måste också vara ärlig mot sig själv. Ja. När jag tittar på många av de här bolagen och jag inte förstår värderingen, då lägger jag det åt sidan eh, och tittar på det jag faktiskt förstår. Ja. Och Då kanske de här P 10 med 10% tillväxt, då kanske är det är där man vill vara istället. För då känner man sig mer trygg, ja. man kan sova gott om natten. Och Jag gillar ju att ha det här marknadssegmentet som jag brukar benämna dolda högpresterare. Ja. Eh, nu för tiden, alla, alla kapitalförvaltare jagar ju kvalitetsbolag eh, och kvalitetsbolag som är kvalitetsbolag i andras ögon brukar ju i regel redan ha den kvaliteten inprisad i kursen. Ja. Eh, så då är ju frågan, alltså Man får hela tiden göra bedömningen, betalar jag upp för den här kvaliteten och är all kvalitet redan återspeglad i kursen, då kanske man inte gör ett så jätte bra beslut här och nu. Men om man hittar de här som ändå har bra kvalitet, eh, men som inte riktigt är i marknadens direkta fokus. Då, då tycker jag man kan göra bra risk-reward affärer. Ja. Och det är väl det det handlar om. Att man ska försöka ja. vaska fram det här. Chans risk aktierna att hitta, hitta balansen där någonstans. Det här är superspännande och jag tänker att det är precis det vi ska då hoppa in i. Vi, vi ska ju ta och smyg uh, kolla lite på korta portföljen ja. som du förvaltar. Den får man ju som premiummedlem i aktiespararna. Men, men vi ska ju vi får en liten extra inblick. här nu då Vi ska pick your brains lite. En, en aktie som jag vet ligger där i korta portföljen just nu, som jag är lite nyfiken på... Mm. Pricer. Det är, de säljer digitala prismärkningar i butiker. Mm. Inte jättekomplicerad business. Nej. Väldigt eh, liksom spridd ägarstruktur. Det finns ingen supertydlig storägare. Ganska få fonder Aha. som äger institutioner Institutioner ja. överlag. Jag tror att det är till och med är privatsparare. Avanza Pension är största ja. ägare. Eller någonting sånt. Det är ju en småspararfavorit också. Ja. Eh, Men price tycker jag är väldigt speciellt i den meningen att man har hållit på med det här väldigt länge. Eh, och price har ju i många ögon länge varit ett förhoppningsbolag. Det känns ganska givet att den här digitala transformationen var på plats eller var på gång redan för 10-20 år sedan. Du vet att man ska byta fysiska pappersetiketter mot det digitala för det blir enklare i butikernas administration och man kan uppdatera priser och man har kampanjer och så. Det går ju mycket mer smidigt och friktionsfritt. Men på något sätt så, så har det tagit lite tid innan den konservativa detaljhandels Eh, verksamheten kan man väl säga, eh, riktigt har förstått det här. Mm. Och, eh, och nu kan man väl säga så här att jag har bevakat Pricer fram och tillbaka under längre tid och eh, jag plockade in den i den här kortsiktiga portföljen eh, efter att de hade gjort sin omvända vinstvarning eh, i samband med, med Q3. Då. Och Då tyckte jag att risk-reward var attraktivt. Eh, du visste i princip redan okej okay, nu lossnade det rejält. Man har ju tagit lite större order. Man, hade ju, man var ju missgynnat av corona under våren för att installatörerna kunde inte komma ut i butik för att Nej. det var liksom... Ja, butikerna ville inte helst ha massa folk i... Eh, men och fysiska butiker, ja. varande eller varande. Ja exakt. Men, men om du tänker att, för Pricer är ju mer än bara de här etiketterna. Det man gör är ju också att man förenklar det som kallas eh, att man pick, collect a store exempelvis, att du sitter och klickar hem och så går du och hämtar det eh, så att det blir någon form av e-handelslösning eh, e också. Oh, okay. eh, så, och då, då har de verktyg som ger systemstöd så för de här eh, personalen som plockar de här varorna att, att det blir liksom mycket enklare för dem att gå och navigera i butiken. Ja. Så då, då kan man digitalisera en fysisk affär på ett annat sätt eh, som hjälper eh, i e-handelssyfte också. Och tittar vi... Tekniskt så ser det ut som att vi har ju ett, ett ganska ordentligt utbrott i, i Pricer. Ja. Eh, och så, så jag, jag baserar ju både på det fundamentala, jag tyckte värderingen såg vettig ut i förhållande till potentialen och eh, den tekniska bilden såg väldigt uppmuntrande ut. Eh, och nu har vi ju sett att eh, vi har sett lite insiderköp bland annat. Och, och aktien har brutit upp. Och så var det, det fanns en liten blankare där också som har behövt stänga sin position. Så Det är alltid kul när blankarna får svettas lite. <laughs> nice. Men ja. så, vad, vad tänker du om liksom, potentialen 2021 och framåt? Ja. Är det den här... Eh, i e handelsoptionen då, som är, det är det som är tillväxtfaktorn i bolaget? Eller? Eh, det, det stora, det, stora i det här är ju det här. Man, man tog ett avtal med Carrefour som är en ja. stor fransk detaljhandelsjätte. Så det ska bli jättespännande att se eh, hur de kan leverera på det, det jätteprojektet som de har. Att de, Carrefour ska rulla ut i 500 av sina butiker globalt. Eh, och det, har ju, det här avtalet har ju jättestor option eh, för att, att bli en riktig miljardaffär. Eh, men det är inga garanterade eller specificerade summor i det här avtalet som man publicerade för för några veckor sedan. Men det är den stora triggern skulle jag säga. Och det blir som ett referensprojekt för andra större detaljhandelsbolag också. Så jag ser väl framför mig att Q4 kommer att bli väldigt bra. Q3 var ju explosivt ur flera aspekter. Bolaget har bra finanser. Så jag ser mig framför mig ett sånt här case som jag gillar. Det ett bra finanser, bra vinsttillväxt till ändå ganska rimlig, rimlig värdering. Ja. Men, men vad? Det låter ju men hur ser marknaden ut idag? Det är nordiska bolag de primärt är. Ja, alltså de har, ju, de har ju många av de här. Ica har ju varit kund ja. länge. Så det finns ju det här etablerade. Så man kan ju fråga sig varför finns det inte i alla Ica-butiker? Är det något någon signal? Men du vet, varje Ica-handlare har ju lite speciella ja. önskemål och så. Men, men jag ser det mer som en global story också. För man har ju försäljning i, runt om i världen. Så att min, min tolkning är att Pricer är på väg att bli ett globalt eh, teknologiföretag i andras ögon också. Mm. Så att det är mer än bara det här ja, prisetiketterna. Så att ja. Jag tror fler folk kommer få upp ögonen för det. Inte minst institutioner som du sa. För i bilden så, så det finns det verkligen potential för, för andra att komma in. Just nu är det i princip Alcura som har uppmärksammat eh, Just det. det här som, som ett bra case. Och förvisso duktig förvaltare. Ja, Wilhelm Gruberg som jag har skrivit i. Vi har ju den fonden i våra i våra fondportföljer också. Det har gått väldigt bra, AlkiU Select. Men jag bara funderar på vad, Hur ser affärsmodellen ut? De tar betalt inför installation. Finns det någon form av återkommande intäkt? Eller? Ja, exakt. De, de ja, Det beror lite på vilken typ av affär det är. Men i regel som, som är det kopplat till installation. Och nu har de också någonting som heter Price Plaza, som är deras molnbaserade, mer återkommande intäktsmodell. Också. Och det är där kanske den stora optionen finns. Så att det inte blir den här projektaffären med extrema slag, utan att man får ett jämnare intäktsflöde också. För som vi vet, SAS-bolagen, när marknaden kan det det man, vill ha. Ja, när man kan dra en linjal på, ja. på intäktskurvan, då, då helt plötsligt så är det värt price sales något helt annat, någon helt annanstans än en projektaffär. Så det är väl lite det som är planen. De slår om lite mer mot ja, SAS-liknande Ja, exakt. Och sen så när jag köpte den här aktien på 27 kronor, det har hänt mycket sen dess. Ja. Min första räntekurs var ju 32 kronor. Den infriades ganska snabbt och nu har jag höjt den till 45. Och aktien står det i 40 nu, så vi får se vad, vad jag gör apropå det här med att justera upp räntekursen när, när det fortsätter gå upp. Men 50 procent på, på, på några veckor tyckte jag var väldigt bra. Det får man säga. Det är ganska bra. <laughs> ja, du hör ju kaxigt låter, men man får, får försöka vara ödmjuk. Det, det här med att tänka att man är cowboy och kan det här nu. Apropå Just. det, ja. Nej, men det är bra. Det är ja. en spännande case. Ja. Uh, finns det något annat case i portföljen uh, som du tycker är lite extra spännande? Uh, ja, men apropå det här med att köpa bolag under potentialen. Ja. Så, Svedbergs tycker jag är ett sånt här bolag. Mm. Uh, Svedbergs i Dalstorp. Ja, Dalstorp. Uh. Det är ju där jag är ifrån, nästan. Ja. I grannbyn. Ja, äger du aktien? Nej, det gör jag inte. Nej, men jag har varit där och spöat dem i fotboll några gånger. Ja, lokalpatrioten. Ja. Svedbergs är ett väldigt spännande bolag. Badrumsinredning. Vi pratade lite om resa i början. Det har ju blivit så att charterpengarna har inte spenderats på charterresor i år så de har ju behövt gå någonstans. Så Då har ju bygg blivit den stora vinnaren. kan man säga. När alla har suttit hemma och spenderat väldigt mycket tid i hemmet och hittat massa olika projekt och de första, den första vågens vinnare kan man väl säga, det väl var de här lågt frukterna. Man ville måla om, kanske köpa en ny bokhylla. Lite så. Men, men i takt med att man lagar mer mat hemma, att man duschar mer det blir lite större tryck på, på hemmamiljön då, då blir det också lite mer incitament till att göra större ja. renoveringsprojekt. Och Då är badrum en, en sån. sånt. Som... Ja, det, det är ju svedbergs. Det är ju ja. bra, snygga, funktionella badrums i Badrumsinredning. Ja. Stolar, kommoder, dusch, all... dusch. duschkabiner, just badrumsmöbler. Det ja. är ju deras storsäljare. Badrumsskåp. Men bolaget har ju gått ifrån, historiskt sett, varit lite mindre, ganska lönsamma, till att tappa en del av det där. Ja, det, det man kan säga att att Svedbergs var ju ett turnaround-case ja. när jag började titta på det. Jag rekommenderade i tidningen Axelsparen i mars faktiskt. Det var ju väldigt läskigt att köpa rekommendera någonting då. Men kursen stod ju 17 kronor nu, eller då. Nu står den i 34 någonting tror jag. Men just där och då så. Eh, så, så hade vi ändå sett att de här frukterna i deras interna förbättringsarbete hade börjat skördas. Eh, man har gjort väldigt mycket som man kanske inte riktigt såg från som utomstående. Men Man har förbättrat eh, designen, man har ställt ny designchef, man har gjort eh, mycket, mycket säljinsatser, förbättrat eh, och förstärkt framförallt eh, säljkåren. Eh, så, så det fanns mycket bra på väg. Och sen så var det ju också så att Svedbergs så länge av den här stora boomen som vi hade i bostadsbyggande i Sverige. Ja. Och då, 2017 så, så började det ju hända saker där och nybyggnationstakten föll ganska drastiskt och som, som leverantör då i i, i, det, I projektdelen så tappar man ju volym och det var ju jobbigt för bolaget. Samtidigt som man gjorde ett förvärv av makrodesign eh, som var eller är specialist på duschkabiner. Mm. Så det förvärvet var lite svårsmält samtidigt som man hade byggkonjunkturen emot sig. Eh, så man hade ett antal jobbiga år när aktien gick från 50 kronor ner till 17. Så det var ju en riktig rakt ner i källaren. Men anledningen till att jag vågade sätta köp på det i mars just det är att man har 75 till 80 procent av produktionen i Sverige. I, i, i Dalstorp bland annat. Ja, ja. Så, så leveransförmågan, just i, du, du kommer ihåg hur det var när det var stängda gränser. Eh, det var oroligheter kring försörjningskedjor globalt. Att då ha produktion nära slutkunden för Sverige är den största och viktigaste marknaden. Det kändes ganska tryggt. Eh, samtidigt som eh, på mina estimat då eh, värderades aktien till runt P 7 eh, p 8. Eh, och då, då hade man hela den här optionen. Vi visste ju inte då att det skulle bli den här byggboomen som vi har sett nu. Men... Eh, det här interna förbättringsarbetet samt som volymerna stiger. i... Men för Det man har ridit på nu är ju hemmarenoveringar. Ja. Finns det en, en trigger då i att bostadsbyggandet kan komma igång? Faktiskt. Man, man tecknade ett nytt avtal med Bonava här för sedan okay, så länge sedan. Ja. Så, så, så där Det finns uppmuntrande nyheter på just projektsidan. Man är väldigt Sverige tungt och Norge är en viktig marknad. Men nu har man gjort ett förvärv faktiskt i Danmark, också. så det är en ny geografisk marknad. Och i det här Bonava-kontraktet så finns en option att eventuellt sälja i Baltikum också. Så, så det är, geografiskt så ser det ut som att man börjar en, en ny resa och sprider ut sig lite mer. Men hur, jag tänker bara så här, försäljningskanalerna, man är ju ganska beroende av Bauhaus och, ja. och, och Byggmax Exakt. och liknande för att eller bygmax vet inte om de säljer. Men Nej men Bauhaus, Borauta Bauhaus och liknande. Ja. Stor, större byggvaruhus, ja. Hur, hur har det spelat ut sig? Det har väl inte varit särskilt gynnsamt? Om jag bara tänker så här, Ika börjar sälja Icas egna ja. varor, Bauhaus och K-Rauta gör liknande. Ja, nej, men det, det var, ju, det var ju länge det som var eh, frågetecknet i ja. så Man blev lite stuck in the middle. För det, som du vet, de här high end... Alltså de hög, eh, jättedyra badrummen. De är ju liksom superpremium och sen så har du Ikea kanske någonstans däremellan och, och man visste inte riktigt var man positionsmässigt skulle placera Svedbergs. Men de har ju försökt ligga emellan till övre segmentet. Det är liksom Bra kvalitet till ändå överkomliga priser. Och just i, i liksom försäljningskanalsmässigt så tycker jag ändå man har gjort det bra med Bauhaus. Man, det är ju en av eh, delarna i turnaround-resan också. Att man har för, förstärkt samarbetet med de viktigaste eh, försäljningskanalerna som just Bauhaus. Så då måste man ju jobba här för att sälja in sig där. Men det är ju också, du vet, Bauhaus vill ju ha trygga leveranser i tid så att man kan leverera ut till kund det man lovar så att man i sin tur har bra, bra kundenhet. Och det tror jag ändå har gynnat Svedberg så att man har produktion i Sverige. Ja. bland annat. Så jag... ja, framförallt det här året. Ja, det här Vad året. händer sen? Ja, det, det återstår att se, vem vet. Men, men jag tycker ändå att man har gjort Alltså det man vill se av bolaget har man gjort. Per-Arne Andersson som är ny vd, han kommer in med nya ögon, tittar på det här och gör allt för att få igång tillväxten. Mm. Och man har gjort det interna kostnadsarbetet. Bruttomarginalen är på väg upp nu ja. samtidigt som volymerna börjar ta fart. Och då är det framförallt drivet av konsumentsidan. Så om de får igång projektsidan så kommer det ju se väldigt bra ut på, på nedersidan. Men enligt Mina simat så, så ser det ju väldigt bra ut. Och har vi Liksom I närtid så har vi sett insiderköp både från vd, produktionschef, försäljningschef. Ja. Det är ganska bra. Och Sen har storägaren Stena eh, som äger efter det här senaste köpet så äger de 29 procent. Så mm. de ligger precis på gränsen till mm. budpliktsbud på 30 procent. Eh, så du har <laughs> väldigt mycket köp i det här. Ja. Så det är många som ser turnaround storyn internt i bolaget nu och jag tror att eh, man kan växla upp under 2021. Bara i, i Q3 så växte e Ebita med 100 eh, procent på, på sales som gick eh, ja, ensiffriga tal upp organiskt. Men så. Ja, exakt. Sen så hade man, man, det var pressade nivåer. Ja, exakt. Här lite... reflekteras ju aktiekursen. Den har ju ändå gått ganska bra nu. Ja, exakt. Men det är ändå det är inte jättehög värdering heller. Ja. Och Med det här danska förvärvet som adderar ytterligare tillväxt så, så ja. ser, det, ser det bra ut. Apropå det här dåliga dolda högpresterare. Ja. Mm. Det är ju Sjuhäradsbygden där ute, där jag är ifrån. Det är ja. bra. Bra entreprenörskapsanda. Mm. Så att det, det kan mycket jag är lite besviken någonting. att du inte äger den. Alex jag, jag tror det faktiskt. Ja, Men Det är ju grannbyn. Ja, okay, ja. Finns det nåt annat som du gillar bättre? Då? Ja, men det jag är ifrån det är glasbruket, ja. men det är, det är inte noterat. Nej Det är strukturellt nedgående. Nej. Ja, Nej. Absolut. Vodkan ja. den är alltid uppåtgående. <laughs> men det är en annan, annan story. Ja. Eh, GOP, GOP. De är också GOP. lite spännande. De har jag pratat om länge. Det inte. känns som att det är en riktig favorit för dig. Ja, det är en favorit för mig och jag har följt det länge. Och... Jag skulle säga att 2020, då har man verkligen visat det kvalitetsbolag man är. Ja. Som du vet, vården otroligt stora utmaningar under 2020. Frä, Fräscha upp mitt minne nu. Vilken del av vården är det? Det här är specialistkliniker. Så, är så som du, om du har problem med rygg, höft eller behöver göra något med knät, då går du till liksom, gps specialiserade kliniker. Man har 20-tal i Norden. Eh, Sverige är en väldigt stor marknad. Eh, och så har man ett internationellt ben också där man driver och lite olika, eller man har ett managementkontrakt i, i Mellanöstern egentligen. Eh, så man hjälper att driva sjukhus där nere. Eh, och det har ju varit historiskt en väldigt lönsam affär eh, i, i, Okej, ja. i Mellanöstern. Och nu i Norden så börjar man äntligen få igång tillväxten. Man har haft ett affärsområde som heter Vårdsamverkan där man hjälper försäkringsbolag och har tagit lite ett annat grepp på det. Mm. Eh, och nu ser vi att alla tre affärsområden går väldigt bra. Ja. Men det som hände under 2020 var ju att vården var under akut press. Som du vet, överbeläggning. Under, I våras så såg vi bara en, en kurva rakt upp. På. I Intensivvården var jag ju, har ju aldrig sett kanske så, så stor press som, som då. IVA-platserna blev ju väldigt fyllda. Men hur påverkade ja, men det, det som hände då var ju att man, all elektiv vård, som det heter, Alltså nödvändig men icke livshotande, oh, det sköts okay. upp. Ja. För att ta det här, de här akuta fallen, alltså livshotande. Och då pratar vi om covid, de som behöver ligga i respirator, de som behöver ja, akut lungsvikt och annat som behöver verkligen behöver tillsyn. Och då behövde man låna ut sin personal eh, Aj, till, ja. till akut eh, Och Det är klart att om du ska ställa om hela din affärsmodell på bara en vecka, två veckor. Det, det kräver mycket av organisationen. Ja. Eh, och så gjorde man självklart inte det här gratis. Men, eh, men man hjälpte sjukvården och alla de här operationerna som var planerade det, det sköts ju på, på, på framtiden. Men varför jag gillar bolaget just här och nu det är ju för att behoven kvarstår. ju. Ja, det ligger ju där. Det ligger där. Naha, det ligger där. Lugnar sig, så kommer de. Faktum är att det har ackumulerats. Eftersom du har ju massa operationer som ligger i backlog så har du en ganska stor skuld och det är det man brukar tala om nu. att Det är en stor vårdskuld och det är det man kommer behöva beta av 2021 och framåt. Ja. Nu är det ju lite jobbiga tider igen i vården. IVA-platserna är ju fyllda återigen. Det har ju kommit en ganska ordentlig andra våg, inte minst i Stockholm. Så det är nya utmaningar i vården. Så vi får se exakt när den här... Ja, men I närtid kan det vara lite orosmoln, men det ja. ligger någon trigger där när de kan gå tillbaka till att bearbeta sin ordinarie kund. Ja, exakt. Men hur, hur sker betalning? Det är ju då landstingsfinansierat. Exakt. Alltid. Offentliga medel. Offentliga medel. Och sen har du ju vård, vad heter det? vårdsamverkan som är försäkringsbolagen som finansierar. Ja. För jag tänker, det är en fantastisk bruttomarginal, men vinstmarginalerna är ju väldigt tunna. Ja, Det är personalintensivt, stor ja. del av är ju lä läkarlöner. Eh... Går det att få någon skalbarhet? Det är den jag funderar på. För att det, är väldigt så här, det kräver sin fysiska läkare. Det, kräver liksom ja, det, det, är, det, är, det är en jättebra poäng. Men fördelen med GOP är ju att man, alltså man har ju specialistgenen så, så utpräglad. Läkarna gör det de är bäst på och man fokuserar på... Konkurrenskraftigt på så att säga? Ja, exakt. Så, så att fördelen med när du gör en och samma operation och du är expert på ditt område det är att ja, du, du, du blir lite bättre varje gång. Men som du, precis som du säger, skalbarheten är lite svår. Du behöver ju fortfarande ha någon form av läkare som utför tjänsten och läkarna. Det är ju regel eh, lite press upp på deras löner samtidigt som offentliga sjukvården gärna vill ta ett steg tillbaka och kanske betala lite mindre. Så det är klart att man, man ligger precis där och, ja. och gränsar. Men man, är, man har ett lite annat, annat synsätt på, på hur man ska ge vård och i GOPs fall så är fokus på patienthälsan och att patienten ska vara ett bra utfall av operationen snarare än att man ska skicka dem till olika instanser. Du vet, som traditionellt är att man får betalt per, per tillfälle. Eh, så de har ju ett lite annat fokus att, man ska, eh, att patienten faktiskt ska bli frisk så snabbt som möjligt. Men när får de betalt? Eh, det får ju per tillfälle också? Ja, ja precis. Men, men det blir ju lite speciellt för att just i vårdsamverkan med försäkringsbolagen så måste de visa att de har, okay. är mer effektiva. Ja. Eh, och det är ju det de har eh, visat i det offentliga också. Ja. Eh, men absolut. det, det, är liksom, det är... Jag bara tänker, om man nu har den där upparbetade skulden. Du ja. kan ju bara som läkare jobba så många timmar per vecka. Ja. Så att även om du har två patienter, men kan du bara ta en så kan du bara ta en här och nu. Ja. Så är det. Och det är svårt att ta operationer via zoom. Det är ganska svårt. Ja, så alltså, du måste ju träffas fysiskt. Ja. Eh, nej men absolut. Så vi, vi får väl exakt se hur, hur det kommer spela ut, men behovet i alla fall där. Men skissar du i dina, eller liksom i dina estimat på marginallyfter eller ja. vad blir... Här. Ja, Vad kan... nej men jag, jag tycker man ser i, i, i deras rapport för, för Q3, ja. eh, och nu, nu är det så här lite speciellt kvartal eftersom det är i regel låg du vet, lågsäsong. Många kliniker stänger ju på sommaren för att det eh, ja, är sämre beläggning, det är semestertider och så. Men, men det blev faktiskt ett, ett ganska bra kvartal för dem i år. Eh, och nu när man ser att beläggningen kommer att öka, för om, och så, så länge de har liksom fullt eh, schema, så det är där lönsamheten ligger, för du har ju kostnader för lokaler, som du säger, man har fasta kostnader för löner. Ja. Och om, men om du kan boka in alla slottar som är tillgängliga, då kan du ändå få ett ganska ordentligt bättre kapacitetsutnyttjande mm. och där i hämta hem ganska mycket på marginalsidan. Och sen i Mellanöstern så har de ju haft lite problem med att starta upp sitt, sitt nya kontrakt i Kuwait bland annat för att det har varit reserestriktioner. Det har varit svårt att flytta personal fram, alltså över gränser. Och när det där normaliseras också så kan man börja få igång volymen där. Eh, och eh, så finns det den här som man, som man pratar om, eller man har pratat om länge och man har jobbat för att få ett eventuellt diabeteskontrakt i Saudiarabien. Får man det på plats, för du vet, diabetes är ett jätteproblem i Saudi. Det här blir något helt annat typ av affärsben? Ja, det, det, exakt. Men Det är det här Mellanösternbenet som man, man har. ett man håller på att eh, adressera den marknaden där nere. Men då skulle man kunna få det... det ska man bara växa organiskt? Det finns ja. inget förvärvsambitions eller nej, nej, utan det är en organisk tillväxtlåda. Mm. Så Skulle man få ett, eh, ett sånt kontrakt på plats, då, då skulle det vara en game changer för, för, för verksamheten. Och tanken är egentligen att du ska ta svensk vård som är högkvalitativ effektiv och eh, man fokuserar på rätt saker helt enkelt och tar den till, till och Det har ju blivit väldigt uppskattat för mm. det, de, det de har gjort tidigare. Så, ah. alltså svensk know-how egentligen. <coughs> ja. eh, och man har ja, men du vet, lärt ut eh, vissa saker med, med felbehandlingar, att man lär sig av sina misstag snarare än att du vet att Förut så fanns det inga, inga feloperationer, för att man rapporterade inte in det, för då var man rädd att man skulle bli sparkad som läkare. Men istället så har man lite högre i tak och lite svensk kultur. Att man lär sig av sina ah. misstag. Så, så hela tiden för att ja, lyfta patienten och patientfördelen. Spännande. Ja. Det finns, finns lite potentiella triggers där med andra ord. Ja exakt. För och, ja, för att... när, närtid då med alltså Q4, covid, COVID vi... andra vågen vi får se hur länge den varar. Men det kan ju bli lite det är jobbigt då kanske? Ja, men, I Q4 den kommer synas? Exakt, men om vi tänker ändå, oktober, november. Där, ja. det, det var innan det verkligen eskalerade. Sen nu i början på december, slut på november. Det är då vi har sett de här riktiga ja. eh, Så Vi får se exakt hur, hur, hur Q4 blir. men Man har ju flaggat för att man har, man har sålt en klinik. Så Det kommer bli en reavinst. Så, <laughs> bokföringsmässigt så kommer det nog bli väldigt bra ändå. Eh, ja. För vissa har boostat av engångseffekter, men eh, vårdskulden är där och den är kvar. Så det är bara frågan hur snabbt man kommer kunna eh, beta av den. Ja. och Jag tror att den offentliga sjukvården kommer göra allt för att eh, ta hjälp av privata aktörer. Så, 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 ja, förhoppningsvis I så. det läget vi befinner oss i, så har, det, är det absolut. Ja, exakt. Om man, om man kan hjälpa patienten att få det bättre utan att de får det sämre så det är det självklart att privata vårdgivare ska hjälpa till. Och, ja. eh. Spännande. Du, en fundering, fråga. Mm? Det här året det var ingen utdelning. Det blev ett väldigt skralt utdelningsår. Ja. Sitter du och, och spånar lite och funderar inför utdelningar 2021? Jag älskar utdelningar. Nice. Jag vet inte om det är åldern, men jag fyller ju 27 här om, om några, några veckor. Nej, skämt åsido, men <laughs> med just kuponger ja. och utdelning. För det har ju blivit lite så nu i det här året när alla är tillväxtinvesterare och man tänker att utdelningar är icke värdeskapande eller till och med har negativt värdeskapande är betingat. För att man kan inte ta de pengarna och förvärva någonting som sedan leder till kursökning. Men om man tittar på bolag som, som har väldigt starka kassaflöden som kan göra båda delarna. Både eh, kanske förvärva eller återinvestera i sin verksamhet och dela ut. Eh, då är det väldigt intressant. Mm. Eh, och bankerna har ju haft lite problem eftersom ja, du vet eh, reglerna har inte riktigt tillåtit dem att dela ut. Ja, men Precis. Och sen många andra storbolag som är stora utdelare ja. har fått kanske statliga stöd. Eh, exakt. Så man har, det har funnits en, mm. en, en, en politisk känslighet med att dela ut pengar. Ja. Eh, men i de bolag som jag tittar på, eh, i bygg, Svedbergs pratade vi om tidigare. Ja. Där, där kommer det nog bli ett ganska bra pengaregn i, i vår. Men även de här två senaste köpen som jag gjort. De är ju på just utdelningstemat. Finska bolag? Va? Finska bolag. Det menar mina två första finska bolag. Oh. Alltså jag har ju tittat på va? finska bolag tidigare, men just i det här ja. Men varför, varför just de här då? Nej, men det, är, det var också på temat bygg. Ja. Men det är, Två helt olika vertikaler, kan man säga. Mm. Eh, i, om vi ska börja med Tickorilla eh, som ja. är sån där roligt Är det korrekt uttalat? Ja, jag vet inte om det är korrekt uttalat. Jag tror att det är just så. Eller... Ja. Ja. Men det är liksom med två K och sen... Ja, ja men det, det, är, det är lite oklart. Men... men det är Beckers färg? Ja, det är Alcro-Beckers. Alcro också. Så, så, så vi som svenskar känner ju till mer Alcro-Beckers snarare än Tickorilla. Ja. Men Ticorilla är ett stort, starkt varumärke i Finland. Och Baltstaten och lite annat. Men Mystic Gorilla är ju en färgleverantör. Uh, och jag har ju följt färgmarknaden ganska länge. Uh, jag gillar ju ett bolag i Danmark. Varför, för skojs skull? Nej, nej, så ut, utifrån investeringar såklart. Okay, ja. men, uh, jag vet jag inte <laughs> om det var en hobby du hade? Jag var, var ja, ja, det är alltid kul att kolla på när ja. färg torkar. Kulörer, finns ingenting härligare? Ja. Nej, men det är faktiskt ganska fascinerande business just med... Ja. Du tänker vilka volymer som krävs, vilken distributionsmaskin som finns bakom de här färgbolagen. <laughs> men det var inte det. Ja, det. Ja, ja. Men i alla fall flyger tittar jag mycket på i Danmark. Uh, och flyger är ju också en leverantör av färg. Uh, har egna butiker, man kör franchise och så. Eh, Flygge var så här otroligt frustrerande värdecase som jag följde sen, ja, från 20, 2013 till 2018. Ägde jag Det eh, hände ingenting, man fick kuponger under tiden och sen nu 2019 då, då realiseras caset eh, 90% upp på, i år. Men Tikkurilla eh, konkurrerar med Flyger. Gorilla har ju de här alcro bäckers eh, tydlig etta både i Sverige och Finland. Ja. Eh, och Ryssland är med i också, och baltstaterna är med etta eh. Det här är ju min okunskap jag blottar nu kanske, men Alcro är väl lite mer inomhusfärg, Bäckers utomhusfärg? Ja, precis. Och så har man... Eh, alltså det är ju... Eh, eh, Alltså, I just färgsammanhang så de har de har haft en otrolig bredd i, i TKD. De har haft 10 000 artiklar i sortimentet. Oj. Så det finns ju allt alla möjligheter Om du ska färga lister, eh, snickerispackel eh, alltså och så har du det en, en hel radda. Ja, ja. Eh, det var en ganska komplex och ganska svår manövrerad maskin. Det här. Eh, och det man gjorde 2017, för att eh, man fick lite lönsamhetsutmaningar. Du vet, råvarupriserna steg. Man hade svårt att ta ut eh, mot konsument. Eh, så man tittade också internt, precis som Svedbergs och annat. Och Man lanserade ett effektiviseringsprogram eh, och då har man gått i det här effektiviseringsprogrammet från 10 000 artiklar till 5 000 i, i, um, i, i, sin, i sitt sortiment. Och Så har man förbättrat sina inköpsrutiner, man har skalat bort ganska mycket kostnader, man har dragit ner den fasta kostnadsbasen. Eh, så, så nu helt plötsligt så låg man i, i liksom, eh, pole position inför 2020 mm. och då helt plötsligt så sitter konsumenterna bokstavligt talat hemma och stirrar in i väggen. Ja. <laughs> och Man blir så trött på sin färg. Och ja, hur det. är. Ja, men du vet hur det är. Och, och Färg kan göra ganska mycket för att lyfta ett rum. Nu har man sett det här, den här otroliga volymökningen i år. Men, men aktien har ju faktiskt inte reagerat alls om man tittar på den. Den är ju faktiskt minst för från årsskiftet trots att man haft extremt bra vinsttillväxt. Men hur stor del av hela Tikurilla är den här färgbusinessen? Det är, 80, ja, det är så pass mycket. 82% i dekorativa färger som man säger. Yep. Inomhusfärger, utomhusfärger. Och sen så har man mot ett industriellt ben också. Du vet när man ska måla snickerier och möbler och annat. Mm. Men och, och den främsta lönsamhetsförbättringen har ju skett i Sverige och i deras affärsområde väst som det heter. Ryssland har fortfarande problem för att ryska ruben har tappat ganska mycket i värde. Så man rapporterar i euro. Så när man konverterar den försäljningen. Mm. Även om det går bra i lokalvaluta så går det inte särskilt bra när man översätter det till euro. Men operativt går, så to toppar ju bolaget väldigt bra. Eh, men hur som helst, så, så då har man fått en väldigt stor volymökning i år. Eh, Nettoskulden har, har bantats 75% eh, så man är nästan, eh, nästan nettokassa, kassa. Man har delat ut eh, en halv euro per aktie i två tillfällen, 25 euro per tillfälle. Eh, med marknaden gäspar. Yes, liksom. ja. så, så man har ändå kunnat dela ut? Under det här. Ja, man har kunnat dela Okej, ut. Ja. För Förvisso inte lika mycket som man har gjort historiskt, men jag räknar med att man skulle, skulle ha option och möjlighet att betala ut en euro per aktie. Och har det står inte 14 euro nu, så det skulle vara runt 7 i direktavkastning. Ja. Och värderingen på det här? Jo, man har ju bantat ner skulden ganska rejält, så ebit ser ju mycket billigare ut än vad det varit historiskt. För Man har kört det här med ganska hög belåning. Ja, okay. Så och vad pratar man... vi ungefär? Äh, men ligger runt tio gånger. Okej. Okay. Äh, oh. Och så har man väldigt starkt fritt äh, Så man har gjort mycket interna förbättringar. Man har ju... Tittat mycket på produktionen också. och förbättrat. Varför köper inte marknaden i case då? Uh, För Det här är ju inget, inget supermikrobolag. Nej, nej det, är cap eller uh, det är 650 -cap. miljoner euro i market cap. Uh. Uh, så det är inte jättestort. Det är väl ett mid Ja, liksom. uh, det är ett mid Men det är, det är Finland, det är konstigt <laughs> nej. Ja. Nej, men Någon finsk institutionell investerare? Jo, jo man, man. man kan tycka det. Men uh, av det jag sett så... Kåren är ganska positiva till det här, ja. men ja, det har inte flugit riktigt. De har inte fått en sån stark story trots att man har, det finns en ESG-multipel i det här också. Man ser att de har gått från oljebaserade till vattenbaserade färger ja, okay. och man investerar mycket i, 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 i liksom förnyelsebara färgalternativ. Så jag tycker att man har gjort mycket, mycket bra i bolaget som inte riktigt marknaden har uppskattat. Ja. Så för, min förhoppning är att det är en dold högpresterare i Ticorilla som, som kommer kunna leverera även under 2021. Uh. För min min tanke är också att man kanske inte spikar altaner varje år, men måla om. Man kanske tar ett rum i taget och det finns fortfarande ganska mycket just på, på renovering och underhållssidan. där. Och vad sa vi? Sveriges största marknaden. Eh, ja, Ryssland, om man tittar Ryssland. omsättningsmässigt. Och det kan också vara det som har dragit ner värderingen. Ah, För så den sant? ryska exponeringen är ju i regel lite mer rabattbetonad. Ja. Men det är fortfarande, man har fortfarande en stark position där och så säljer man i väldigt många andra länder också. Ja, okay. eh, så visst, man har ett litet annat geografiskt fokus än kanske flyger som bara har Norden. Eh, men, eh, men jag tycker ändå att det är långsiktigt så ser det ändå ganska ja. intressant ut. Just färgmarknaden är speciell för att eh, det är ju som jag sa en bulkprodukt. Så man, Om du har ganska starka marknadsandelar och eh, lokal produktion så har du i regel ganska mycket bra ja, att sätta emot internationella bjässar. För du behöver transportera sådana otroliga volymer Just för att det. få lönsamhet. Ja. Ja, så det krävs lokalproduktion. produktion. Vem vet, Tickorilla kanske är ett uppköpscase också för någon större. Mm. Spännande. Men, och sen ligger den där utdelningspotentialen? Då, inför ja exakt. Så jag äger det framför för utdelningen och för ja, ja. den låga värderingen och den bra vinsttillväxten. Så, tittar man på peggtal och den typen av saker så, så ser det ju väldigt bra ut med en vinst som går upp i taket men en mm. värdering som, som går ner eller ligger sidledes. Smaskigt. Det andra finska bolaget då? Ja, det andra finska bolaget är också på byggtemat men det är på, helt på renoveringssidan. Det är ett ja. bolag som heter Konsti. Och det, det låter kanske konstigt. Det är, det är inget konstigt med det. Nej, det, är inget konstigt med det. Nej. Men Konsti är ett, ett byggbolag som fokuserar bara på renovering. Då. Lite som ett tänkligt Skanska ett Pab fast ah, okay. i miniatyr och bara i Finland. Ja. Och Det man gör är, är fasadrenovering, fasadrenovering stambyten för ah, bostadsrättsföreningar. Okay. Den typen av business. Ja. Väldigt stabilt egentligen, men man kommer från eh, ska säga ett antal år av dålig projektstyrning. Ja. som Man har tagit, du vet, när man är lite kaxig, och kommer till börsen, inte för att dra några paralleller, men då är man lite Ja, man är lite optimistisk och man tar lite för mycket kontrakt. Man vill växa man vill visa sig på, ja. eh, på, bra, på bra fot. och Sen så har man kanske inte de interna eh, styrmedlen och den interna kontrollen för att liksom, leverera på det här med bra riskhantering. Eh, så det, det var precis det jag gjorde, det tog mycket kontrakt eh, och så visade det sig att det inte var så bra kontrakt. Och Sen så var det ganska hård konkurrens om arbetarna också. Så det fanns en generell löneinflation hos duktiga byggare. Så då gick inte projektkalkylen ihop. Du vet, I projektaffärer om du räknar fel så blir det ganska jobbigt. Det ja. kan bli förluster. Så man gick in med IPO här i 2017. Och Det gick superbra i början och sen så bara brakade den fullständigt ner. Så den var nere på runt 4 euro någonting där den bottnade. Och sen så har vi sett en ganska ordentlig turnaround. Man har förändrat hela projektmodellen. Man har blivit mycket mer selektiv i vilka affärer man tar. Mindre projekt, mindre riskabla och man har verkligen blivit mer disciplinerad. Och så har man gjort en fantastisk turnaround. Man kan bara lyfta fram q 3 och då har man ganska bra grafer på just hur marginalerna har bottnat och nu taktar upp rull 12. Och det är bara i Finland? Typ, bara i Finland. Till Helsingfors, tänker jag. Ja, Helsingfors, och, ja. Helsingfors med omnejd ja. är ju 75-80 procent av ja. businessen. Så och, och varför har ingen köpt upp det här bolaget? Det är väldigt litet. Det är 81 miljoner i market cap. Ja. Men tittar vi Ev sales så är det ju väldigt billigt. Man, I steady state, för de har ju tappat lite volymer. Man har ju skalat bort olönsam affärsvolym. Så omsätter man runt 300 miljoner euro, 80 miljoner i market cap i euro, där också har man gjort en sån skuldbantning, så man är i princip skuldfria nu. På två kvartal så skulle man kunna lösa nettoskulden med, med sin ebit. Ja. Eh, och jag räknar med att man skulle kunna dela ut en euro per aktie eh, ett bra år. Eh, och aktien kostade eh, 9,86 när jag plockade in den. Ja. Eh, och det är ju över 10 procent i direktavkastning. Alla finska bolag delar ut en euro per aktie. <laughs> ja. Gör det enkelt. <laughs> Nej, alltså de gör inte det idag, men eh, jag försöker blicka framåt. På min prognos så kan de dela ut en ja. euro. Ja. Eh, men, eh, och det återstår att se om de, om de gör det nu. <laughs> jag fattar det också, jag vill bara jävlas lite. Ja, men... Ja, men den är spännande. Det är ännu bättre direkt kasta. Ja, det är exakt. Över 10 procent. Givet då... att de kan fullfölja det där. Givet att de kan fullfölja det, såklart. Och det är lite lägre värdering också. Det är runt P 8 på det, om mm. man räknar att de kan göra 1,30 per aktie. Mm. Och deras marginalmål är 5 procent och vi får väl se om de, om de kommer upp i det nästa år. Men... Om man tittar var lönsamhetstrenden var den pekar så är det tydligt uppåt och mm. om den planar ut på 5 eller 5,5 eller ja, vi får väl se. Men gör de 5 i alla fall så, så är det P8 på det och kan dela ut 10 Finns det någon, liksom, någon sån uppköpstrigger eller är de fortfarande alldeles för små för det? Ja, De, de är kanske, ja. kanske för små, men det är ändå 300 miljoner euro i omsättning. Det är 3 miljarder. Ja. Det kanske är intressant för något byggbolag att plocka ja. om man vill öka på renoveringssidan. Nu när bygg, nybyggnationssidan börjar gå ner även i Finland eh, så, så kan det vara intressant att ha exponering mot just renovering. för Om du tänker miljonprogrammen och annat som man har i Finland också. Mycket som byggt på 50-, 60-, 70-tal. Eh, när, när husen är 50 år gamla så behöver du göra ganska mycket eh, renoveringar och stambyten och sånt är ju, behöver man göra eh, löpande. Så, så det finns en ganska stark renoveringsmarknad kommande år. Ja. Så det har star starka strukturella drivkrafter, den underliggande marknaden växer eh, och man är tydligt marknadsätta på just renovering i Finland. Så, oh, ja. så det känns som ett eh, ganska tryggt eh, utdelningscase. Det är det man vill komma åt. Den där eh, stabila pengen med den underliggande ja, exakt. trigger. Och tittar vi eh, tekniskt så, så tycker jag att det ser väldigt bra ut. Aktien har brutit ut. Eh, så Det är inte bara fundamentalt. utan Jag, jag försöker tajma kortsiktigt också. Eh, min ambition ja, okay. är att hitta affärer som är lönsamma från dag ett. Det är lättare sagt än gjort. Men, eh, men just i det här så känns det som att, eh, att trenden ligger rätt. Och jag ja. tror att Q4 kommer bli bra. Och jag triggar i utdelningsbeskedet också. Ja, men det, det, är, det är några smaskiga smällkarameller ändå du har bjudit på. Ja, det, är, nej men, det här är ju de som ligger i korta portföljen just nu. Där händer ju saker hela tiden. Exakt. Varje torsdag kommer nya saker. Ja. Så att är man inte premiummedlem på Aktiespararna så ska man ju vara det. Aha. För att Då får man ju de här smaskiga karamellerna hela tiden. Förhoppningsvis. Jag har ju gjort, gjort bort mig i några cases också såklart. Så det, ska inte sticka under nej, men det, det gör ju nästan alla investerare. Till och med nästan jag. Ja. Mm. till och med. Jag, jag tror inte på det faktiskt. Nej det är okej. Du är aldrig fel. Inte. Det stämmer. Nej men det är svårt. Och <laughs> man försöker hitta ett bra ja. setups. Ja. Ibland så vill det sig. Ibland så vill det sig inte. Men det är bara att man man får lära sig av sina misstag och komma tillbaka starkare. Ja, för du räknar inte med en när vi började 2020 menar du? Nej, nej det gjorde jag inte. Nej, äh, ah, Okej. Okay. Äh... För det hade jag gärna... Om du hade vetat det hade du gärna fått säga det annars. Ja, det låg i dina estimat, eller? Du, I du, mina? Enkel vet. <laughs> ah, ungefär. På lång sikt, mitt estimat är att på lång sikt kommer börsen gå upp. Ja, men Det är ju ganska bra. 85 85 av fallen så stiger börsen. Ja, men Räknar jag med tio år, så har den ju 100 av fallen. Ja. Så det är där jag ligger. min estimat. Ja, Det gäller bara att hitta de som kan växa snabbare än börskurvan. Ja, det det. Vi får väl se här mm. uh, vad dina karameller har att ge. Men de är spännande. Du, Kristoffer, uh, Stort tack för att du kunde komma hit. Det är alltid kul. Och det, vi får, vi får ju följa upp här, och se ja. hur, hur det blir. Vi körde ju Guldbolagen för några år sedan och det blev ju väldigt bra. Ja, uh, ja. I, i dem. Så vi får väl se eh, hur de här bygg, byggbolagen går istället. Ja, nu... den där guldbolagen är ju fortfarande... Liksom, det är nu de börjar mm. hitta ett det, momentum. Exakt. Det är faktiskt eh, ganska mycket spännande som händer i den sektorn. Men det kanske vi ska ta en annan gång. Jag vet inte hur länge vi har kört här nu. Nej, vi det får vi nog köra ett annat tillfälle. Ja. Du Christoffer, eh, god jul på dig snart också. God jul. Ja. Gott nytt avkastningsår på dig också. det också. Det, dessutom. <laughs> och till er tittare och lyssnare önskar vi ju exakt samma sak. Och ni vet, vi ses igen och hörs igen nästa vecka. Ciao! Hejdå.